Ingen vet väl egentligen varför den här betongbyggnaden slutade byggas. Vissa tror att det har med en svunnen industri att göra. Men jag har en helt annan teori. Och bara ett stenkast bort ifrån det så ligger de här gamla mossiga trapporna som en gång i tiden ledde till göteborgarnas favoritställe. Trots att vi är mitt ute ingenstans. Jag har alltid gillat att utforska sådana här gamla ruiner. Och idag så tacklar vi 2 stycken. Men grejen är den att det tar ungefär en halvtimme att gå mellan dem. Därför kommer jag göra några utmaningar längs vägen. Eftersom jag drar dem slumpmässigt så finns det ju vissa som jag inte alls vill göra. Men det finns några som jag faktiskt ser fram emot. Men jag tycker faktiskt att vi tar och börjar med stentrapporna. Det första vi möts av är ett dilemma. Ska vi gå via Strandkullepromenaden? Eller kanske genom den otroliga Poppelallén? På grinden till allén så är det märkt med kameraövervakning. Och det finns även en skylt till den lokala kenneln. Vilket gjorde att det såg misstänksamt ut som privat mark. Och därför tog jag istället svängen runt om. Som även den visade sig ha en hel del överraskningar. Bland annat så var marken ojämn. Men det jämnades ut av den otroliga utsikten. Efter en lagom lång promenadsträcka träffade jag någon på vägen. Japp, en snok. Du blir vad du äter, sägs det ju. Och jag höll ju på att snoka runt, så friskrivning. Inga ormar åts för att skapa den här videon. Men lite energi av något slag hade faktiskt inte suttit fel efter alla trapporna upp för kullen. Dock hade jag ingenting att äta med mig, så jag fick nöja mig med solsken istället. På grund av att vi tog vägen runt kullen kommer vi nu in bakvägen, vilket egentligen är ett väldigt antiklimax. Så för att kringgå det kommer vi börja vid botten av trapporna istället. Alltså, den är ju ganska igenväxt den här trappan kan man säga. Och det var inte hela trappan. Den fortsätter ju här uppe också. Ännu mer steg. Ja. Men vad var det jag menade med göteborgarnas favoritställe? För mig är det svårt att tänka på en tid innan bilar. Men om du verkligen tänker på det så är det inte så länge sedan det inte ens fanns tåg. Runt år 1890 så började VGJ bygga banan mellan Skara och Göteborg. Nu kunde göteborgarna äntligen ta sig från innerstan och ut till naturen. VGJ, de byggde en pampig restaurang med punschveranda och smörgåsbord och flera gästhus runt omkring. Och inte bara var det nära med tåget. Ångbåten stannade vid bryggan här nere och gick till Alingsås på andra sidan Mjön. Restaurangen brann tyvärr ner på 1930-talet. Men en ny restaurang byggdes upp nedanför kullen. Kvar från den gamla restaurangen finns bara Poppelallén, Strandpromenaden och den här trappan som inte leder till någonting. Det är inte så mycket att säga faktiskt. Det är den här gamla trappan som finns kvar här. Och staketen tänkte jag säga. Det kan man väl kalla det. Och när man kommer upp här så är det ett litet cementblock. Och så finns det kvar en gammal jordkällare. Det är lås på den så den kan man inte gå in i. Så för ruinens skull skulle jag inte åkt hit. Däremot så finns det en promenad som går runt omkring hela kullen här nedanför. Och då ser man ju Mjön ut med alltihop här. Hur vackert som helst. Den rekommenderar jag 10 av 10 alltså. Dessutom kommer man fram till ångbåtsbryggan här nere också. Vilket jag tror är igång lite då och då. För det finns någon församling som håller på med ångbåtarna här i Mjön då. Intressant ställe. Tar vi och drar vidare till nästa. Men som jag sa tidigare. De här 2 ruinerna då. De ligger ungefär 30 minuter mellan varandra. Så jag tänkte att jag kör en utmaning nu när jag går här. Och sen när jag kommer fram en bit här så ska vi ta vid nästa typ bänk eller så. Tar vi och läser första utmaningen. Jag har ju skruvat ihop så jag har skrynklat upp några papper. Skrivit på lite utmaningar där. Men alltså. Kolla. Mjön. Helt otroligt. Det här är verkligen en sån här svensk sommaridyll. Så där, dags för första stoppet. Vi var på kullen där tidigare. Vi ser här vart jag har gjort av alla mina grejer. Nu har vi den lilla påsen. Jag skrev de här för några dagar sedan så jag har ingen aning om vad som står på dem eller. Jag skrev ju aldrig upp liksom vad jag hade skrivit mer än på lapparna. Får se. Första utmaningen här.
Fråga AI vad du ska prata om. Okej. Spännande. Vi ser här vad AI säger. Sitter vid Mjön. Vad ska jag prata om? Bra fråga. Oj. Om du sitter vid Mjön finns det redan ganska bra material omkring dig. Du kan prata om till exempel hur olika sjöar känns olika beroende på väder och årstid. Det känns jävligt kallt att sitta här på vintern. Nu är det sommar. Inte alls. Bästa svenska sommarplatserna som folk utanför Sverige inte känner till. Ja, inte här, för här är det fullt med knott nu. Kul. Märkliga ortsnamn runt svenska sjöar. Ja, med tanke på det, Alingsås, det kommer antingen från att det är en massa från Ale, då som skapade staden, grundade den. Eller för att det har någonting med tempel att göra. Kommer inte ihåg exakt vad det är så här off the cuff. Jag hatar att jag håller på med engelska. Jag kommer inte ihåg det så här just nu hipp som happ, utan det har någonting med tempel att göra. Aling har någonting med tempel att göra i fornnordiskan. Kul! Första utmaningen avklarad. Tack, ChatGPT. Den här sträckan, den har väldigt vackra vyer och är definitivt värd att besöka. Där ska vi se. Sjön håller på att ta slut här borta, så jag tror att vi är framme strax. Jag tänkte det är väl dags för den andra utmaningen kanske. Nu börjar det blåsa mycket mer med. Och nej, min sviktande hållning. Se här. Finns några kvar där. Jag vet inte hur bra ni ser det, men... Vi ser vad det blir för någonting. Jag vet vad jag hoppas på. Gör en reklamfilm om betongruinen. Ja du. Den får väl komma efter jag har kommit fram då. Jag hade nästan hoppats på att det skulle vara en reklamfilm om Mjön. För den hade ju sett ut så här. Välkommen till Mjön. En fiskrik sjö på 55 kvadratkilometer. Sjön som är 48 meter djup och rinner ut i Göta älv via Säveån bär på en stor hemlighet. Nämligen så var det så. Men det var ju inte det som var utmaningen, utan istället det här. Visste du att det finns en grind som leder dig till en annan värld? Det är samma värld, men en annan värld. 10 meter höga betongmurar som sträcker sig mot skyarna. Och vet du vad? Den här betongruinen, den är gjord av äkta betong. Wow, du menar inte det? Alltså kan det bli bättre? Klarar du av att lösa mysteriet med vem som byggde detta mysteriska skogspalats? Tomma snusdosor, cigarettfimpar, konstiga blommor, smala trappor, världens största fjäril och en utsikt över Mjön som är värd att dö för. Rasrisk. Och visste du att det finns livslevande fåglar här? Nej, jag har aldrig sett något liknande. Nej, du kan inte säga att jag... Inte jag heller. Det här är Källos betongruin. Vad väntar du på? Vad säger du? Klarade jag den andra utmaningen? I vilket fall som, här kommer lite extra bakgrundshistoria. Byggherren visade sig vara en man som hette Emil Pettersson. Han föddes år 1889 och växte förmodligen upp strax intill här. Naturgummi var en bristvara på kontinenten under första världskriget. Detta på grund av blockader från de allierade. Emil blev därför förmögen på tillverkningen av syntetiskt gummi. Och 1947 så avstannade byggnationerna av den här betongstrukturen. De flesta tror att det är för att företaget gick i konkurs. Jag är däremot inte säker på att det är hela sanningen. Men den här ruinen den är massiv och definitivt värt en utflykt. Jag tror inte bara att det var den här sviktande efterfrågan på syntetgummi, utan även skattesatserna som höjdes något enormt på 40-talet. Och det ser vi ju på bland annat andra sidan Mjön här, där Vikared låg en gång i tiden. Det är i alla fall vad jag tror. Men vad tror du?